KHK-TV presenteras av RCC, Folksam, Adfinans, Shell 7-Eleven, Uppsnack. Då står vi här nere i Telenor Arena igen med Thomas Kempe, tränare i A-laget. Lite kort bara om Västerviks matchen. Hur utvecklas den, tycker du, Thomas? Ja, jag tycker vi har bra kontroll i 2,5 period. Då. Sen får vi ju lite mycket utvisningar på slutet. Då. Men vi behåller lugnet och bra boxplay, så det känns ändå som en ganska stabil seger. Jag tänkte just på det, i mittperioden där så blev det 0-0. Det kändes som att de kom upp lite och pressade oss lite periodvis då. Ja, det var väl en 3-4 minuters period i slutet på den perioden som de hade en bra period i matchen då. Så att, men för övrigt tycker jag det var ganska stabilt. Du nämnde det själv, det blir lite utvisningar, lite gruff och så vidare. Hur, om man ställer frågan direkt här, Leinonen i den spearingen han gjorde där, är det någonting, något avstängning eller någonting sånt där? Eller är han med i nästa match också, eller? Nej, ingen avstängning. Ingen avstängning, skönt att höra. Då blickar vi framåt mot en väldigt viktig match då på onsdag mot Gislaved. Något speciellt som ni har tränat inför denna matchen? Nej, vi har kört på ganska bra med mycket skridskåkning och körde ur benen ordentligt och sen... Vi har inte vunnit mot Gislaved än, så att försöka att ladda på och vinna för första gången. Jag sa att ni tränade väldigt mycket skott här nu efter träningarna. Är det någonting som ni har haft lite åtanke och försöka träffa mål på ett annorlunda sätt och lite sånt där, eller? Nej, det är ju mer extra träning som killarna kör extra om det blir lite ledig tid efter träningen slutar. Så även att en gammal back som du är försökte dra på ett och annat skott, det finns lite krut i den här klubban fortfarande? Det finns alltid kvar, vet du. Då får vi se om vi kan föra över det krutet på spelarna nu på onsdag så att vi vinner mot Gislaved. Lycka till! Tack! Står vi här med Söder nummer 19, Karlskrona Hockey, efter träning. Tuff match, tuffare än vi kanske hade förväntat oss i Västervik. Håller du med om det? Men det är aldrig lätt att åka någonstans och spela på bortaplan. De hade lånat in lite spelare från Oskarshamn och kände väl att om de skulle slå oss någon gång, eller ja, var det sista chans att slå oss. Så det var väl ungefär som jag hade räknat med, tror jag. Sen kanske vi gjorde det lite onödigt spännande i slutet när vi tog onödiga utvisningar. Men... Prata lite med Thomas Kemp här innan också, och vi nämnde det då att det var en period där Västervik passade på ganska hårt också faktum i andra perioden i de sista 6-7 minuterna där. Ja, men det är svårt att spela en hel match utan att vi får någon press på oss. Men jag tycker ändå att vi höll ut dem bra ute i hörnet och att det inte skapades något jätteläge. Och vi vet ju att vi har Timo som räddar de flesta puckarna om det inte är öppet mål. I Västerviks tidningar kan man ju läsa då att det var en av de absolut bästa matcherna de har gjort under säsongen, så det ska man inte förringa dem alls. Men som sagt, det var en skön seger och mycket viktiga 3 poäng. Ja. Det var riktigt viktigt eftersom det drog ifrån lite nu igen. Så det var riktigt skönt. Ja, skönt. Ja, det är riktigt skönt. Jag står och kollar här, för nu fick jag en kollega som sprang in här, Niklas Olausson. Du, vi tittar framåt nu och blickar framåt mot Gislaved. Ytterligare mycket viktiga poäng och försöka ta. För att vi har ju inte vunnit över dem än så länge under ordinarie tid. Nej, nu är det... förhoppningsvis... sista chansen för oss att slå dem. Så vi gör allt vi kan för att vinna här på onsdag. Jag pratade som sagt var innan lite med Thomas då, och det var ju då förberedelser när man har tittat lite på olika saker och finslipat och så vidare. Då. Men är det någonting speciellt själv du känner att det där skulle jag väl kunna fundera lite på och tänka lite på inför onsdagen? Nej, när det handlar om mig själv så är det väl mest inställningen att komma med rätt inställning så att man är beredd att ge 100% och ta smälla för laget. Så det tyckte jag vi gjorde bra uppe i Västervik. Bland annat John Dahlgren gjorde det riktigt bra många gånger, så vi fick lägen på det. Den här juniorkedjan som man pratar om med dig och Sibäck och John Dahlgren, som du nämnde här precis. Då. Vi har ju pratat om det tidigare, men den funkar väldigt bra. Det är precis som att hela den här kedjan har utvecklats väldigt mycket under säsongens lopp, om man säger så. Håller du med mig om det? Ja. Det har väl varit lite sämre på slutet, kan jag ju tycka. Man har inte kommit upp riktigt i kapacitet. Men det är...
det gäller att komma upp och hålla en hög nivå varje match. Och verkligen försöka ge allt oavsett vilka man möter. Då håller vi tummarna att ni vinner mot Gislaved på onsdag och hoppas då att juniorkedjan kommer upp i den kapaciteten som du vill att ni ska vara. Ja. Lycka till! Tack så mycket! Tack. Tack.